En av vår. Tiden rinner ut för Kosovo-förhandlingarna. NATO berett inför ett misslyckande i Rambouillet. Här byggs med förlust. Den kommunala skatteutjämningen gör att förortskommuner förlorar på nya jobb och bostäder. Rysslands populäraste skådespelare i rollen som tsar. Ska hans nästa roll bli den som president på riktigt? Svenska kyrkan bättre på att förvalta aktier än Wallenberg, mer om det i A-ekonomi. Och finsk glädje när VM på skidor inleddes idag i Ramsau i Österrike. Vi ser det i sportet. God kväll. Ja, tiden rinner ut nu, för det är mindre än ett dygn kvar innan tidsfristen går ut för Kosovo-förhandlingarna i franska Rambouillet. Men Jugoslaviens president Milosevic fortsätter att trotsa NATO och västmakterna, och ikväll är det mycket osäkert om det blir något avtal. Imorgon vid lunchtid går tidsfristen för förhandlingarna ut. Då ska det finnas ett fredsavtal om konflikten i Kosovo, annars avbryts förhandlingarna. Och ikväll pågår försök att in i det sista få till en uppgörelse. Storbritanniens utrikesminister Robin Cook kom i eftermiddags till Rambouillet för att intensifiera strävandena. We know the last 24 hours before the deadline. I will be here with my colleague, the co-chairman, the French foreign minister, to see if we can inject momentum into the talks at this last ditch. I have to say, it is going to be tough. We're going to keep on working right down the wire to see if we can find a way of ending the conflict in Kosovo and ending it peacefully without military action. Om inte ett fredsavtal uppnås kan NATO snabbt inleda flygattacker mot Serbien. I osäkerhet om, när och var attackerna kan sättas in har ambassader från NATO-länder idag börjat evakuera sin personal från Belgrad. Även Organisationen för fred och säkerhet i Europa, OSSE, som haft övervakare i Kosovo, har evakuerat sin personal. Hjälporganisationer följer efter, lämnar området. Och runt om laddar NATO upp med stridsflyg och marktrupper. En maktdemonstration. Idag har också brittiska trupper övat i Makedonien. Hit väntas en förstärkning av ytterligare 2000 brittiska soldater nästa vecka. Om och hur de ska användas, ja, det beror på utgången av nattens och morgonens samtal i franska Rambouillet. Rolf Fredriksson är med oss nu direkt ifrån Rambouillet. Hur ser möjligheterna ut ikväll, Rolf, till en uppgörelse imorgon? Ja, det är mörkt och regnigt här inne i slottet. I salarna så lyser det. Det pågår aktiviteter och samtal där. Men man måste säga att för förhandlarna ser det besvärligt, mycket besvärligt ut. En av förhandlarna, amerikanen Christopher Hill, var ju i Belgrad idag och försökte träffa Jugoslaviens ledare, president Milosevic. Han fick överhuvudtaget inte träffa honom. Det är ju närmast en diplomatisk förolämpning av amerikanernas utsände. Och Milosevic sa att han vill inte överge Kosovo. Han kommer inte att göra kompromisser även inför bombhot. Vad är det som gör då att serberna inte verkar vara med på någon sorts överenskommelse? Ja, Milosevic och serberna ser ju Kosovo-provinsen som en självklar del av Jugoslavien, och de kan inte tänka sig NATO-ledda trupper för att övervaka en fredsuppgörelse. Det säger man att det är omöjligt för dem att acceptera. Sen ska man kanske också säga att på den kosovo-albanska sidan vet vi inte riktigt om man acceptera, godta det förslag som finns från förhandlarna här. De har svårt att godta att deras gerillastyrkor skulle avväpnas och skulle måste lämna in sina vapen. Vad betyder det då om det inte blir någon uppgörelse imorgon vid 12-tiden? Hur kommer NATO att reagera? Ja, NATOs ledning och USA har ju de senaste dagarna gjort mycket hårda uttalanden och kommit med klara och tydliga hot. Och det gör att NATO de närmaste dagarna i så fall kommer att få mycket svåra beslut. För att om inte NATO ska förlora i trovärdighet och prestige, så är det svårt att se att vad man inte skulle göra om man inte, att inte genomföra någon slags militär aktion. Å andra sidan, fredsförhandlingarna här leds av en internationell kontaktgrupp där Ryssland ingår, och Ryssland motsätter sig mycket tydligt en militär aktion. Så om NATO tar till militära insatser och bombningar, så har man en konflikt med Ryssland. Tack, Rolf. Nu blir det svenska nyheter.
Ja, regeringen föreslog idag skärpta krav för att bilda bostadsrätter. 3 av 4 hyresgäster måste stå bakom ett beslut att bilda bostadsrättsföreningen. Enligt biträdande finansministern Lars-Erik Lövdén kommer fler förslag med åtgärder som ska garantera allmännyttans bostadsbestånd. Hård kritik kom omgående bland annat från bostadsrättsföreningarnas organisation SBC som tycker att förslaget är, citat, direkt fientligt mot hyresgästerna. Ännu en kurdisk ockupation genomfördes i Stockholm idag, den här gången mot FN:s flyktingkommissariatskontor i Stockholm. Strax efter klockan 3 i eftermiddag trängde 30 PKK-anhängare in på flyktingkommissariatets kontor i Stockholm. Utanför skanderade ett hundratal sympatisörer slagord. Kravet var att få skicka ett faxmeddelande till FN i New York med en begäran om att den i Turkiet fängslade ledaren Abdullah Öcalan ska ställas inför rätta i något annat land och en försäkran om att han inte ska torteras. Tyvärr det är det enda sättet att få världen titta vad som händer i Kurdistan. Är det rätt att tillgripa våld för att få uppmärksamhet? Absolut inte. Ingen har gjort det och jag tror inte att någon kommer att använda våld heller. Inne på kontoret fanns 7 FN-anställda och också några poliser som förhandlade. Faxmeddelanden utväxlades med FN och vid 18-tiden fördes ockupanterna iväg av polisen. Allt gick lugnt till och nu ikväll förhörs de 30 kurderna. Eventuellt kommer de att delges misstanke om grovt olaga intrång. Och i Malmö tog sig några kurdiska ungdomar in på Folkets hus där de ockuperade ett rum och uttalade sitt stöd för PKK-ledaren. De greps av polis och misstänks nu för olaga intrång. Internationella observatörer måste få delta i rättegången mot PKK-ledaren Abdullah Öcalan. Det anser utrikesminister Anna Lindh som på söndag ska diskutera frågan vid ett möte med EUs utrikesministrar i Luxemburg. Centerns valberedning har enats om att partiet ska ha en lista till sommarens EU-parlamentsval. Görel Thurdin är första namn på listan och hon följs av Karl-Erik Olsson och EU-kritiken Hans Lindqvist. Hovrätten för Västra Sverige sänkte idag straffen för de män som var inblandade i det uppmärksammade mordet på en taxichaufför i Bua förra året. Mannen sköts till döds. En 33-åring som i tingsrätten dömdes till livstidsfängelse för mord fick nu 10 års fängelse. Och en 40-åring som i tingsrätten fick 10 års fängelse för mord döms nu till 6 års fängelse för grovt rån och medhjälp till vållande till annans död. Samtidigt fortsätter rättegången mot en kvinna som misstänks för att ha anstiftat mordet på taxichauffören. Kvinnan som var blivande svärmor till den mördade mannen nekar till brott. Ja. Flykten från glesbygden fortsätter samtidigt som problemen i storstädernas förorter växer och kritiken tilltar mot skatteutjämningen som ett sätt att utjämna den ekonomiska skillnaden mellan kommunerna. Idag kan Sveriges Televisions regionala nyhetsprogram Mittnytt presentera en undersökning som visar att 6 av 10 studenter vid Mitthögskolan i Sundsvall och Östersund tänker flytta till en storstad söderut efter avslutade studier. De flesta studenter försvinner från området, det visar Mittnytts enkätundersökning. 63% av samtliga studenter flyttar efter studierna. De flesta som man pratar med kommer nog inte att stanna, jag tror inte det. Men att, jag tror det är ganska signifikant för alla som i vår ålder är det att man vill flytta runt och bo på olika ställen både i världen och i Sverige. Och av de studenter som kommer utifrån tänker 9 av 10 flytta. Kommer du att stanna kvar när du har studerat färdigt här på Mitthögskolan? Nej, det kommer jag nog inte att göra. Varför då? Därför att, för det första är jag inte härifrån från början och sen så tror jag att det finns mer jobb neråt i Stockholm eller Malmö, Göteborg. Ja, främst lockar storstäderna. Det är dit de flesta vill flytta. Och det är fler studenter som lämnar Jämtland och Västernorrland efter studierna än de som kommer hit för att studera. Nettot blir minus. När du är färdig med din utbildning, tänker du flytta från Jämtland då? Ja, jag tänkte nog det faktiskt, även fast jag är härifrån. Men det känns som det ska gå lättare att hitta något jobb, eller bättre jobb i alla fall, utanför Jämtland tyvärr. Det är främst jobb som gör att du skulle flytta i så fall? Ja, och sen
testa på något nytt, komma ifrån lite och kanske, ja, nej, lite omväxling. Samtidigt som allt fler väljer att flytta till storstäderna så växer alltså problemen i storstädernas förorter. Och miljardsatsningen på förorterna från regeringens storstadsdelegation riskerar att ätas upp av den kommunala skatteutjämningsreformen. I storstäderna finns det stora utbudet av kultur, arbetstillfällen, studieplatser och möjligheter. Allt fler flyttar också därför dit. Men de senaste åren är det snarare storstadens problem än möjligheter som stått i fokus. Och då framförallt problemen i förorterna. Med oroväckande hög andel arbetslöshet, socialbidragsberoende och segregation. För att vända den dystra utvecklingen till en ljusare tillsatte regeringen en storstadsdelegation som i samarbete med kommunerna ska fördela 1,7 miljarder kronor. De får inte användas till att täcka hål i de kommunala budgeterna, utan pengarna ska, som storstadsdelegationens ordförande Lena Nyberg säger, fungera som ett smörjmedel för att få igång projekt som lyfter kommundelarna. Vi ska bryta den segregation som finns i storstäderna. Och det andra är att vi ska underlätta och försöka stötta möjligheterna till tillväxt i storstäderna. Det finns både problem och möjligheter och vi ska försöka att bekämpa problemen och stötta de möjligheter så att det kan gå bättre i storstadsområdena. Till exempel ska pengarna bland annat kunna användas för att minska segregationen genom en utökad kommunal språkförskola. På så sätt kan några av förorternas problem lindras eftersom en stor del av segregationen bottnar i just språkproblem. Det är en viktig fråga eftersom många barn som växer upp i våra utsatta bostadsområden inte kan svenska språket ordentligt när man kommer till skolan. För dem är det en klassfråga att faktiskt kunna ta till sig undervisningen ordentligt. Det är det ena. Vi satsar också på språk för vuxna. Vi satsar på möjligheter för vuxna att komplettera en gammal utbildning som man kanske har haft sedan tidigare för att kunna möta nya krav på arbetsmarknaden. Det är 7 storstadskommuner som kommer få del av pengarna. Förutom Stockholm, Göteborg och Malmö får även Södertälje, Botkyrka, Haninge och Huddinge, alla kranskommuner till Stockholm, del av pengarna. Men det finns ett orosmoment kring storstadsmedlen. Bland de 7 kommunerna finns nämligen också de kommuner som drabbas hårdast av det kommunala skatteutjämningssystemet. Det finns alltså en risk att det blir som i gungorna och karusellerna. Det kommunerna får extra till förorterna försvinner i den kommunala skatteutjämningen. Det är naturligtvis en komplikation att den här diskussionen pågår samtidigt. Samtidigt vet jag att regeringen då diskuterar hur man ska hantera skatteutjämningsförslaget. Och det är alltid en avvägning och det innebär ju att man flyttar pengar. Men jag hoppas att, och tror att man kommer att hitta en lösning som är rimlig för alla parter. Striden om den kommunala skatteutjämningen håller på att splittra de politiska partierna och stad står mot land. Just nu strömmar remisserna på utjämningsutredningens förslag in till regeringen. Många glesbygdskommuner välkomnar förslagen, men utredningen underkänns helt av Stockholms universitet och förortskommunerna i Stockholm blir närmast desperata i sin kritik av utredningen. Det här är ett av de sista riktigt attraktiva Stockholmsområdena där det skulle kunna byggas bostäder. Problemet är bara att det här ligger i Täby. Och det är inget bra för den här kommunen om det flyttar in folk och börjar betala skatt. Det är överhuvudtaget inget bra för Täby om folk får arbete eller tjänar mer pengar. Tvärtom, det förlorar kommunen på. Så fungerar det kommunala skatteutjämningssystemet för Täby. Därför byggs det inga bostäder här vid stranden av det gamla flygplatsområdet vid Hägernäs. Täby är en välskött kommun som för något år sedan utsågs till landets mest effektiva. God service till mycket låg kommunalskatt. Men frågan är vad kommunmedborgarna har för glädje av det. Täby drabbas hårt av skatteutjämningssystemet. Även om tanken är att alla medborgare i landet ska få lika villkor oavsett skattekraft. Kommuner med låginkomsttagare och extra kostnader de inte kan påverka ska få stöd av rikare kommuner med gynnsamma omständigheter. Kalla glesbygdskommuner ska få hjälp av befolkningstäta tillväxtkommuner. Men för Täby får systemet konsekvenser som alla säger sig vara emot. Kommunen får in skatt från alla sina medborgare. Mer och mer från de som tjänar mer. Men så kommer inkomstutjämningssystemet. För de invånare som inte har några inkomster får Täby över 21 000 i utjämningsbidrag. Men det sjunker snabbt till noll för de som tjänar drygt 112 000. Det är brytpunkten. Sen börjar det kosta.
Täby betalar bidrag till systemet. Till exempel nästan 36 000 per kommunmedborgare som tjänar 300 000 om året. Nettoeffekten blir att kommunens del av skatteintäkterna sjunker. Ju mer kommunens invånare tjänar, desto mindre får Täby behålla. En fälla omöjlig att ta sig ur. Det här har Täbys kommunpolitiker protesterat mot i många år. Och nu lägger kommunen sista handen vid ett mycket skarpt remissvar på utjämningsutredningen. Som gör det än värre för Täby. Det lönar sig inte med tillväxt. I kommunen bygger just nu det börsnoterade företaget Algon ett nytt huvudkontor. Med 400-500 nya arbetstillfällen. Det är bland det sämsta som kan hända Täby. Det är fullständigt förödande. Jag ruskar på huvudet och nyper mig i armen ibland och brukar säga att den här drömmen ska vi väl snart vakna ur. Det har jag trott ett tag nu, men just nu så pågår ju en revidering av skatteutjämningssystemet och det innebär bara förvärrade effekter i det här. Men vad konkret är det som blir sämre av att ni bygger och får nya arbetsplatser här? Jo, om vi får till exempel en ny skattebetalare så förlorar kommunen på det. Om en skattebetalare strävar efter att öka sin inkomst så förlorar kommunen på det. Så egentligen är det ju fullständigt onyttigt för kommunen att sträva efter att folk ska få det bättre och kunna höja sina inkomster. Det som vore bäst för kommunen är att vi har många barn men ingen barnomsorg, många hemmafruar och många arbetslösa. Det tjänar kommunen på, men tjänar landet på det. Täby sågar utredningsförslaget i sitt remissvar. Det gör också en av landets främsta experter på kommunal ekonomi. Professor Ernst Jonsson vid Stockholms universitet konstaterar i en egen studie att inkomstutjämningen slår orättvist mot de kommuner som är effektiva och förändringsinriktade. Ineffektiva och slösaktiga kommuner överkompenseras. Förändring och initiativ bromsas. Det är det som kallas negativa incitament. Det betyder att man ska helst ha incitament som verkar positivt, som stimulerar tillväxt, att man blir effektivare och inte motsatsen. Men är det det man har nu då? Ja, detta förslag kan bidra att man skapar negativt incitament. Det är bättre att avstå från att effektivisera och att skära ner. För då riskerar jag för att betala en gång till i efterhand. Vad bör man göra med det här förslaget? Man bör lägga det till grund för en omfattande revidering. Det duger helt enkelt inte. Jag tycker inte det. Det nya förslaget gynnar glesbygdskommuner och missgynnar förortskommuner. Förslaget är inte konsekvent. Uppvärmningskostnader för lokaler i Norrland kompenseras, men inte högre lokalhyror i storstäder. Och kollektivtrafikkostnader ersätts inte fullt ut. Utredningen är helt medveten om den negativa effekten för kommuner som Täby. Men gör inget åt det. Istället skriver man bara, citat, utredningen nöjer sig med att konstatera att denna brist i systemet tills vidare kvarstår. Slutcitat. Nu ska vi byta ämne och berätta att det imorgon är världspremiär i Moskva på den mycket populära skådespelaren och regissören Nikita Michalkovs nya storfilm Barberaren i Sibirien. Det har länge talats om att Michalkov skulle aspirera på presidentposten efter Boris Jeltsin. I filmen så spelar han själv tsar. Nikita Michalkov, skådespelare och regissör. I sin senaste film spelar han tsar Alexander den tredje. Många tror att han i verkligheten också har siktet inställt på Kreml och rollen som rysk president. Den nya filmen Barberaren i Sibirien är en kärlekshistoria i Hollywood-stil som utspelas runt sekelskiftet med utländska och ryska skådespelare. Det är den största filmproduktionen någonsin i Ryssland. Den har kostat 400 miljoner kronor. Michalkov blev Oscarsbelönad för sin senaste film Bränd av solen. Något som hjälpt honom att få både utländsk och rysk backning för sitt nya projekt. Filmen utspelas i Moskva och i Sibirien. Med många dyrbara massscener. Det var väldigt svårt att ta. Men i Ryssland säger att glasar bojatsa, ruki delar.
Эта картина о достоинстве. В общем-то, это история любви. Но я думаю, что там есть нечто большее, как задача, как месседж. Это что, это больше? Больше – это как раз надежда на то, что это не только о том, что было. Это все-таки еще о том, что должно быть. Det är en brokig men idyllisk bild som Nikita Michalkov målar upp. I stark kontrast till dagens söndertrasade Ryssland. Det är ett ostört paradis fyllt av glada, obekymrade ryska bönder. En värld fylld av fest med bord dignande av mat och dryck. En värld där män är män och där heder och ära fortfarande betyder något. Där mänsklighet och godhet råder. Jag люблю свое не за счет других. И это есть патриотизм на мой взгляд. А когда я люблю свое и говорю вам, что вот это хорошо, что я делаю, а то, что вы делаете, плохо. Это есть национализм. Вы думаете, что патриотизм, может быть, этот фильм необходимо сегодня, как это, для поднятия русской души? Я думаю, что патриотизм всегда необходим. Тем более в большой стране. Вы посмотрите на ту же самую Америку. У них есть в кино и проституция, и коррупция, и наркотики, все есть. Но у них есть вещи, над которыми они не смеются. Флаг, гимн. У них есть вещи, что позволяет им, дает им возможность удовлетворять чувство своего собственного достоинства, свою гордость. Я гражданин Великой Америки. Я хочу, чтобы мы гордились тем, что мы русские. И не за счет того, что кого-то нужно этим унизить, а за счет того, что мы умеем делать это, мы умеем делать это, мы хорошо делаем это. По frågan om varför utlänningarna i filmen framställs som mindre sympatiska reagerar patrioten Michalkov med irritation. Очень тенденциозный вопрос. Все журналисты меня спрашивают, а почему у вас русские хорошие, а вот иностранцы какие-то не очень? Но почему-то никто никогда не интересуется, а почему русские в американских картинах полные идиоты, или это преступники, или это шпионы, или это спившийся абсолютно космонавт, или это и так далее. Ребят, несправедливо. Det kanske handlar om moral men också i hög grad om pengar. Inför filmpremiären gör den populära Michalkov reklam för en ny herrparfym. Den senaste tiden har han setts överallt och spekulationerna om en politisk karriär har tagit ny fart. Если к вам обращаться с просьбой участвовать в политической жизни в России сегодня, вы пойдете на это? Я обязательно буду участвовать в выборах как гражданин России. Но я не буду обсуждать вопросов выбора президента, потому что до выборов еще 2 года, и у нас еще жив президент. И я очень удивляюсь многим тем, кто абсолютно бессмысленно обсуждают сейчас то, что, в общем-то, мне кажется, обсуждать даже этической стороны некрасиво. Inget är omöjligt. Listan av lämpliga presidentkandidater är kort. Och kunde USA ha skådespelaren Reagan, så varför kan inte Ryssland ha en Nikita Michalkov? På det svenska nyheter igen. Antalet fall av kikhosta har minskat kraftigt eller med hela 90% på 4 år. Det visar siffror från Smittskyddsinstitutet. 1994 registrerades drygt 13 000 fall mot bara 1 400 fall under förra året. Orsaken till den kraftiga minskningen är att den allmänna vaccinationen av småbarn utfallit bättre än väntat, säger barnläkaren Patrik Olin på Smittskyddsinstitutet idag.
Kommunerna får också i år 100 miljoner kronor till att ordna sommarjobb åt gymnasieungdomar. AMS, Arbetsmarknadsstyrelsen, fördelar pengarna till kommunerna och enligt Monica Harrison på AMS ska sommarjobben helst vara i yrken där det kan bli brist på folk framöver och hänsyn ska också tas till jämställdhetsaspekten. Pojkar bör till exempel lockas till vårdjobben enligt AMS. Landets största vindkraftverk kommer kanske att byggas utanför Forsmark. Bohus Energi vill bygga 169 vindkraftverk ute till havs mellan Forsmark och Gräsö i norra Uppland. Vindkraftverken kommer att uppta en yta av cirka 50 kvadratkilometer. Ett fågelskyddsområde kring ögruppen Länsman kommer att ligga mitt bland vindkraftverken. Länsstyrelsen har avsatt vissa områden utanför Upplandskusten för vindkraft, dock inte det aktuella området som företaget nu vill använda. Ännu ett vårdhem får nu kritik av Socialstyrelsen. Det är det privata äldreboendet Klingsta i Stockholmskommunen Danderyd som kritiseras för behandlingen av de gamla på hemmet. På Klingsta sjukhem i Danderyds kommun spänns gamla fast med bälte mot sin vilja. Och ibland får de boende inte frukost förrän vid 11:30-tiden. Allt enligt Socialstyrelsen som efter anmälan från anhöriga undersökt förhållandena på Klingsta sjukhem. Socialstyrelsen konstaterar omfattande brister och att problemen beror på för låg bemanning. Det är för många personer som kommer och går och det är alltså dålig vårdkvalitet. Det är inte bra för patientsäkerheten. Det är inte bra för de gamla som bor på Klingsta sjukhem. Socialstyrelsen kritiserar läkemedelshanteringen och att personalen använder onödigt tvång och frihetsberövande mot de gamla. Säkerhetsbälten och sänggrindar får inte användas rutinmässigt, men på Klingsta har enligt Socialstyrelsen 29 boende sänggrind och för två som har bälte saknas obligatorisk läkarordination. Ny chef finns sedan 2 veckor och hon vet om problemen. Vi beklagar ju djupt då den här kritiken som har kommit och vi kommer ju arbeta för nu att rätta till de problem som har kommit fram. Klingsta sjukhem drivs alltså på entreprenad och ägs av ett privat företag. Efter kritiken har nu kommunen beslutat erbjuda sjukhemmet en viss förstärkning. I kväll återinvigs en mycket speciell biograf som länge har hotats av rivning eller ombyggnad till garage eller butik trots att arkitekturintresserade från hela världen vallfärdar till Stockholm för att besöka den. Det är biografen Skandia som är arkitekten Gunnar Asplunds inredning från 1923 har räddats av Stockholms filmfestival som har stora planer för framtiden. Patricierpalatset på Drottninggatan från 1850. Här fick en ung arkitekt Gunnar Asplund uppdraget att inreda en biograf 1922. Entrén var diskret. 4 smala dörrar ledde in till en luftig vestibul. Asplund, inspirerad av resor i Italien, ville ge besökaren känslan av att fortfarande befinna sig utomhus. Man känner här att man har rocken på, man stampar regnet av sig. Man ser de här relieferna av Stig Blomberg som skulle kunna vara på en utomhusfasad. Det är kalt och det är en känsla av innergård, atrium. Passagen med evighetsspegeln leder in mot den påkostade salongen. 8 konstnärer arbetade tillsammans. Alf Munthe formgav gobelängen, fornnordiska gudar sydda med silke och guldtråd. Här driver SF-direktören Charles Magnusson på arbetet inför invigningen 1923. Att gå på biografteatern, som det hette, skulle vara en fest. Under den här tiden så slogs ju verkligen filmen och biografkulturen för ett visst anseende. Det var teatern som var konst och kultur. Filmen var fortfarande lite skum som konstart. Så att det är klart att man ville efterlikna de stora teatrarna. Det är lite så man tänkte. Vad är kännetecknande för hans stilideal, för den här tidens stilideal? Ja, alltså det är ju den svenska 20-talsklassicismen. Den här lätta, luftiga, smäckra klassicismen som inte alls är så här överlastad och tung som den var i olika omgångar tidigare, under 1800-talet och ännu tidigare. Och den har ju också blivit väldigt känd utomlands. Räknar Skandia-biografen till Asplunds bästa verk?
Ja, åtminstone till de mest kända, för jag menar han är ju mest känd som arkitekt. Stadsbiblioteket, Skogskyrkogården och så vidare. Här är han ju inredare eller inredningsarkitekt. Så det är ju ett lite speciellt verk av Asplund. Men till exempel de här broderade, den textila konsten här på balkongbarriärerna. Det är ju ett 20-tals klassicistiskt konstverk som helt saknar motstycke. Men att fylla en salong med 572 platser var kväll är svårt. Skandia stängdes för 4 år sedan och har varit svindlande nära att rivas ut, bli garage, restaurang eller butik. Tills nu, då Stockholms filmfestival och Triangelfilm tar över tillsammans. Det är klart att en så här juvel och en nationell biograf som vi ser det, som har stort intresse för alla i Sverige, den ska ju rustas upp till den ursprungliga kvaliteten. Det måste man göra. Och som jag tror prologen sa det då, du sitter under fästet, det asplundska blå, som fågeln i nästet på de balkonger små. Ja, här är små balkonger, små glada sammetshus och röda paviljonger med lyktor och ljus. Hur ska ni fylla denna stora salong? Ja, vi kommer fylla den faktiskt från morgon till kväll. Vi kommer ha konferenser på förmiddagarna, sen har vi knattebio och seniorbio. Vi kommer ha olika filmkulturella evenemang, vi kommer ha ungdomsfilm här. Och sen vanlig bio varje kväll, film varje kväll kommer det vara. Så att den kommer bli mer fylld än någonsin. Så nu kan arkitekturintresserade från hela världen fortsätta vallfärda till Skandia. We think it's like a symbol in the city, but I don't know if many people know it. I think it's a good place to visit. Madrid, there's a lot of cinemas. But not as good as this one. Bueno. Så vädret då, kraftigt snöfall och trafiksvårigheter väntas ikväll i östra Svealand och i natt i södra Norrland. Imorgon lördag får Götaland växlande molnighet och lokala byar av snö eller snöblandat regn. I Svealand blir det klart till halvklart och uppehåll medan Norrland får mulet och tidvis snöfall lokalt rikligt. Vid Götalands kuster tidvis frisk västlig vind, i fjällen frisk, lokalt hård sydostlig vind men efterhand avtagande. Och det är varning för halt väglag och andra trafiksvårigheter i Norrland. På söndag får västra Götaland lokala snöbyar, i övrigt mest uppehåll. Men i norra Norrland fortsatt snöfall. Nu får vi A-ekonomi. Just det. Politiker i riksdagens skatteutskott går nu till hårt angrepp på Volvo och hotar med skärpt lagstiftning. Orsaken är att Volvo genom avancerad skatteplanering försöker minska den skatt bolaget ska betala på vinsten efter amerikanska Fords köp av personvagnar. Stora vinster i företagen behöver inte alltid betyda höga skatter. Det har Volvo visat genom åren. Volvo har gjort sig känt för att med hjälp av olika bokföringstransaktioner minska skatten rejält. Och nu är det dags igen för Volvo. Reavinsten efter Ford-affären på 50 miljarder kronor har med hjälp av olika överföringar, bland annat en utdelning från personbilsrörelsen till moderbolaget, minskat till en reavinst på bara 30 miljarder. Det betyder att reavinstskatten sjunker från 10 miljarder till bara någon eller några miljarder. Det här har upprört flera politiker i skatteutskottet. Om det finns en lucka i skattelagen bör Volvo inte utnyttja den. Det tycker till exempel skatteutskottets ordförande. Och han har nu begärt att Finansdepartementet ska granska lagstiftningen. Ja, jag tycker naturligtvis inte det är bra. Men framförallt tror jag inte det är bra för Volvo att de gör det. Varför inte då? Nej, vi svenskar, vi har ju, om man har sagt Volvo så har det varit något positivt. Under senare år, nu är Volvo invecklade i ganska många skatteprocesser. Nu kommer det här och det finns risk att det blir av Volvo blir något negativt istället. Man kan väl vädja till Volvo att de agerar enligt skattelagens intentioner och inte försöker trixa på det sättet. Ja, Per Rosengren tycker att det är solklart att skattelagstiftningens intention är att företagen ska betala skatt på hela reavinsten. Och om skattemyndigheterna nu ger Volvo rätt bör lagstiftningen ändras. Ja, man skulle till exempel undanta just realisationsvinster när det gäller kvittning. Så att de tas upp till fullo.
Men det finns politiker i skatteutskottet som tycker att Volvo gör rätt. Så länge det är lagligt, om det är någonting som utnyttjas på ett sätt som inte vi har tänkt oss, då är det ju vårt ansvar att ändra reglerna. Men i det här fallet så är det i stor utsträckning så att Volvo vill undvika att betala en extra skatt på det man redan har skattat för. Volvo har nu begärt förhandsbesked från skattemyndigheten och ledningen vill idag inte kommentera kritiken mot företagets skatteplanering. Och Volvo sålde inte en enda lastbil i Asien under förra månaden. I januari året innan såldes 400 lastbilar. Men även i Sydamerika och Östeuropa minskade försäljningen kraftigt medan den ökade i Västeuropa och Nordamerika. Totalt minskade Volvos lastvagnars försäljning med 1% under januari jämfört med samma månad året innan. Vinsten för den statliga norska olje- och gaskoncernen Statoil minskade kraftigt under förra året. Vinsten blev 4,7 miljarder norska kronor, bara en tredjedel av resultatet året innan. Den främsta orsaken är att priset på råolja föll med 30% under 1988. Telia tar ut 50% mer för ett samtal från Sverige till Norge än för ett samtal i andra riktningen. Det blir resultatet när Telias norska dotterbolag sänker priserna imorgon för att möta konkurrensen från Telenor i Norge. Trots planerna på en sammanslagning av Telia och Telenor visar alltså den här prissänkningen att konkurrensen mellan de båda bolagen ännu inte upphört. Förra året var ett ganska normalt år för de flesta aktieägare. Och till och med ett bottom-up för den största, Wallenbergs Investor. Men det fanns de som det gick riktigt bra för. Och kanske inte riktigt de man väntat sig. De här fyra leder Stockholmsbörsens största aktieägare, Wallenberg-dominerad Investor, vars totalavkastning minskade med 1% förra året, att jämföra med börsindex på plus 13%. En annan aktieförvaltare, kanske oväntad, Svenska Statskyrkan, fick samtidigt se sin aktiefond nå nya höjder, plus 32%. Ja, framförallt så beror det på vilka branscher vi har satsat. Vi har haft väldigt mycket tillväxt och telekom och även mycket på IT-sidan. Däremot så har vi haft väldigt lite inom cyklisk verkstad och skog också. Och det har bidragit till en god avkastning under året. Björn Falkeblad har större delen av de 300 miljoner han förvaltar placerade i aktier. Och aktieportföljen är just den profil som Investor strävar mot. Snabbväxande företag med aktier som Nokia, Ericsson, Netcom och Helsinki Telephone. För kommunikation har varit en vinnare för kyrkan. Vapen- och tobakstillverkare får inte förekomma. Men så renläriga är inte kyrkan att den militära delen inom Ericsson utgör ett hinder. Det svarar för en väldigt liten del, kanske någon procent av omsättningen. Sen är ju Ericsson också en av Sveriges största arbetsgivare i landet. Så att det är väldigt positivt för landet. I de etiska reglerna, finns några krav på hur man behandlar sina anställda vid uppsägningar och såna här saker? Det finns inte beaktat i de regler som styrelsen tagit fram. Och hur går det i år? Enligt Björn Falkeblad ser 99 ut att bli ännu ett bra aktieår för kyrkan. Mm. Kurserna fortsatte att stiga på Stockholmsbörsen idag. Generalindex gick upp med 1,1%. Bank och försäkring var dagens bästa bransch. Skandia vände upp efter beskedet igår att skadeförsäkringsrörelsen kan komma att noteras i ett separat bolag. Ericsson steg med 6 kronor. Hennes & Mauritz fortsatte ner och tappade 7 kronor. Det har varit en dyster kursutveckling för Hennes & Mauritz sedan årsskiftet. Aktien har tappat mer än 100 kronor i värde. Handeln i säkerhetsföretaget Securitas aktie stoppades på börsen strax före klockan 5 sen kursen stigit med 4 kronor. Mer information om orsaken till handelsstoppet kommer på en presskonferens i London på måndag. Spendrup blev dagens vinnaraktie sen det visat sig att det gått bra det fjärde kvartalet i fjol för bolaget. VM-data gick upp 8,50 och Scania steg också. Bolagets vd sa i en tidningsintervju att han ser Volkswagen som en bättre ägare än Volvo. Ska vi gå till Tokyo-börsen som sjönk 0,4%. Frankfurt och London-börserna sjönk också idag. Det fick vi hela skylten. Den amerikanska dollarn blev 7 öre dyrare medan euron blev 4 öre billigare. Räntorna låg kvar på samma nivå som igår. Och i New York var det också uppåt på börsen idag, plus 0,7% för en stund sen. Med den positiva siffran avslutar vi den här börsveckan. Nu blir det Sportnytt.
med skid-VM. Senast nytt från Aktuellt 21.55. Trevlig helg säger vi.